det lax för fiske? Japp. Kräftfiske? Ska vi ta dem. Årets första. Den luktar illa då. Fisken? Ja, det ska den göra. Okej, första buren går i. Ja. God morgon. Det var inte lacho. Det regnar hjärnet. Men kräftorna måste upp. Och hellre regn än blåst. Resonerar vi. Ja. Och därför är det väl bara att sätta igång. Så att, here we go. 35. 34. 69 stycken. Jäkligt bra. 69 stycken dagens skörd. Ja, det var det dags för en skumpig tur på Vättern. Jäklar vad det blåser. Det kan vi dra rätt rejält om man åker ifrån strand. Det såg ut som en otroligt fin dag. Men nu är vi i alla fall på väg till första kulan här. Så vi kan försöka få upp den så vi kan knocka upp våra förhoppningsvis kräftor. Räcker den? Det går jättebra att hålla den här linjen. Ja. Här ska vi se. Det här är strömningslinan. Nej, fy fan. Då kan vi hem. Nej, dra åt helvete! Vad fan hände? Jag vet inte fan då. Jag vet inte fan. Det kanske är lite småkul nu. Ja. Aj, jasså. Shit! Ja, roligt! Fan vad kul! Oj, oj, oj! Då fiskar. Nu har vi fiskat färdigt. Nu lastar vi bilen. Är vi nöjda? Nöjda och belåtna.